Den här anläggningen är fullkomligt unik i Sverige eftersom den erbjuder träning och utbildning och övning utav våra krigsförband i en uppbyggd stadsmiljö. Och det är som sagt en anläggning som inte bara är markstridsskolan eller arméns intresse, utan det är en på gränsen till riksangelägenhet att vi kan fortsätta öva och utbilda och utveckla den här anläggningen. Strid i bebyggelseanläggningen på nivå 3, det vill säga då kompaninivån. Den är ensam i sitt slag i Sverige. Vi har flera anläggningar ute i landet, men av betydligt enklare karaktär och förband på betydligt lägre nivå. Vi kan genomföra strid, vi kommer så småningom att kunna följa upp så att säga då, med både simulatorer och sensorer vad som händer i och utanför bebyggelsen. Vi kommer att kunna träna och öva taktiska situationer och den typen av verksamhet helt enkelt. Skälet till att det här byggdes, det var ju egentligen slutsatser som har dragits ifrån moderna konflikter sedan andra världskriget och framåt, som efterhand då har gjort att fokus på strid i, som vi säger då, urbaniserad miljö eller i bebyggelse helt enkelt, stadsmiljö, det har blivit mer och mer dimensionerande. Att markstriden har efterhand så att säga flyttats till de miljöer där människor finns. Och det är skälet till att utvecklingen så att säga då har hängt med så att säga den analysen av moderna konflikter.